Ja, god jul. En varmrökta laxen på gång. Brasan under brukar ju vara sån här brännare för tesprit. Vi kör riktig eld. Björskved. Högflis på al. Sälg. Granris. Och lite björk. Och får du den mumsa ihop så. Med en saltad lax och några citronskivor, lite dill. Svartpeppar. God jul. Tjo.